Hej, jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man kan använda sin grafritande räknare av Texas Instrument-format för att räkna ut tredje roten och femte roten ur saker. Och även använda potenser som inte är heltal. Så jag tänkte börja med enklast först. Om du vill ta, säg, tredje roten ur, så gömmer den sig den grejen här under math-knappen. Det är en bra knapp om du vill hitta lite knepiga mattefunktioner. Så kolla där. Här finns något som heter tredje roten. Den väljer jag, så kan jag säga tredje roten 8 till exempel. Så får du någonting. 2 i det här fallet. Om man skulle vilja ha fjärde roten ur någonting, så kan man gå hit och leta igen. Och så finns det ingen fjärde rot här. Däremot så finns det något som heter x-roten ur någonting. För att den ska fungera så måste du först skriva in en 4 här. Om du vill ta fjärde roten. 5 om du vill ta femte roten och sådär. Fjärde roten, math, ner till den här grejen där. Då tänker miniräknaren att det står en 4 här istället för x. Fjärde roten ur vad då? Säg 81 kanske. Borde bli 3 på det viset. Det är värt att sätta ut parenteser. Ta second entry här. Om du till exempel skulle vilja ha fjärde roten ur 81 plus 5. Sätt ut en parentes då för säkerhets skull. På det viset. Sen vet du kanske också, eller vet förhoppningsvis nu för tiden, att fjärde roten är någonting. Det är samma sak som någonting upphöjt till en fjärdedel. Då ska du få se en grej här. 81 upphöjt till en fjärdedel. Vad tror du det här kommer bli? Om du gissar på 3 så får du fel. Tyvärr. För miniräknaren räknar upphöjt till först. Det har högre prioritet än delat med. Så vi blir tvungna att använda parentes här. 81 upphöjt till parentes en fjärdedel. Det vill säga 1 delat med 4. 1 delat med 4 och en fjärdedel är samma sak. Så får du en tredjedel. Det här fungerar med negativa tal också. 81 upphöjt till, säg, insert ett sånt där litet negativt tecken. Minus en fjärdedel borde bli en tredjedel då. Ja. Och när du får någonting sånt här som du tänker att det här är förmodligen ett snyggt bråktal. Då kan du alltid testa att gå in på math. Välja här frac som står för fraction. Den här pilen där betyder omvandla till. Omvandla senaste svaret till ett bråktal. Så får du en tredjedel istället. Trevligt. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!